kompisar. Ta med dina kompisar, jag heter Hamza. Ta med dina kompisar, sa jag. Förstod inte en enda ord som kom från ditt nö. Jag sa att jag bryr mig inte hur mycket kompisar du har. Jag ska stanna hit och bråka med dig tills du dör här. Jag vill leva här, men du förstod att när jag var barn här. Jag ramlade fick sår i min hand, men det där var inte så roligt. När jag förstod mig, att det var mitt fel. Bara för jag sprang för att jag skulle byta, så ramlade runt och runt i tredje varvet. Tredje livet, man har bara ett sitt liv. Sitt liv handlar om att man ska ha respekt för det. Man ska ha ta hand om så mycket man vill. Man måste inte bara bråka med personer, man måste ta hand om sig själv. Man borde handla om. Ni förstod inte en ord vad jag sa. Ni fattar inte en enda ord som kom från mitt mun. Ta med din kompis och hur mycket du vill. Jag kommer bråka med dig tills jag dör här. Det här är mitt jord, inte ditt jord. Det här är ditt land. Det här är mitt hemland. Det här är min bostad. Man borde förstå, jag bor i hopp.